Då ska vi se. Det här 2a minus 700 minus a plus 300. Det här 2a minus 700, det är priset för en Damsung Universe 8T. A plus 300, det är priset för en Dony Exitera 18. Så när det står minus så här, så är det priset för den ena minus priset för den andra, alltså prisskillnaden. Så svar, det här är alltså prisskillnaden mellan en Damsung Universe 8T och en Dony Exitera 18. Sådär.